Hej, här kommer ytterligare en kort video om kalkylblad i Google Drive. I förra videon såg vi hur vi startar upp och skapar nya kalkylblad. Nu tänkte jag visa hur man kan hitta befintliga kalkylblad och dela med kollegor om man känner för det. Jag stänger här kalkylbladet och om jag då, nu hamnar jag i Drive, om du inte har den fliken uppe så kan du öppna en sån. Hur hittar man då kalkylblad man har gjort sedan tidigare? Ja, ett sätt är att gå till min enhet här och rota runt bland massa saker. Nu hamnade kalkylbladet här överst för jag har sorterat på senast ändrat. Men ett annat sätt kan vara faktiskt att stjärnmärka vissa filer så här som man använder ofta. Så gör jag och sen har jag den här fliken eller den här sökningen uppe för jämnan med stjärnmärkta grejer. Så kan jag hitta det som jag behöver ofta. Men man kan också göra så här att man söker här uppe i sin Google Drive. Man får se till att man står här i Drive och sen så söker man på kalkylblad för demo här. Får man upp den som träff. Då kan jag antingen klicka direkt på den eller så kan jag trycka Enter i min sökning så får jag upp allting som liksom matchar det här. Även saker som innehåller det här som ord inuti dokument och kalkylblad och sånt där dyker upp. Ja, kan jag klicka på den så öppnar upp den igen. Ganska fiffigt. Jag kan som tidigare här byta namn på den här om jag vill. Här ser vi att den är stjärnmärkt. Jag kommer faktiskt ta bort den stjärnan. Här kan jag flytta det här dokumentet till mappar i min Google Drive. Jag har gjort en del mappar och då kan jag liksom välja att flytta runt det här och ändra vilken mapp det här dokumentet ska finnas i det här kalkylbladet. Så, det tänker jag inte göra nu. Däremot så tänkte jag visa att man kan dela dokument. När man jobbar med filer i Google Drive så finns de online ute på nätet. Det som man så fint kallar för molnet. Och det betyder att andra kan komma åt den här också. Om de har liksom rätt länk att gå till så kan de hitta ditt kalkylblad. Om du vill. När knappen dela bestämmer hur man ska kunna komma åt det här dokumentet. Som standard så är det bara du som kommer åt dina grejer och det är ganska bra. Det kan ju vara lite känsliga saker man skriver. Det är värt att nämna förresten, skriver du känsliga saker på riktigt så ska du inte ha dem i Google Drive. Då ska du ha dem på papper och kanske på datorn. Men det är en annan sak. Här kan du då välja vilka som ska kunna se bladet i allmänhet. Om man klickar ändra här så finns det ett antal olika val. Man kan till exempel säga att de i Sollentuna kommun ska kunna nå det. Man kan säga att bara de som har länken eller den här publicerar på webben. Det betyder att det kommer vara sökbart. Om någon googlar på kalkylblad för demo 130912 så kommer de förmodligen få upp den här filen. Om de däremot googlar på kalkylblad så lär de inte få upp den. Eller det kanske kommer som träff nummer 2 miljoner eller någonting sånt. Jag sätter den här publicerad på webben för jag tänkte att det är säkert bra. Sen kan man också bjuda in personer explicit som man vill dela det här dokumentet med. Om man är 4 personer som jobbar tillsammans så kan man börja skriva deras namn här. Lars Glimbert till exempel så kan man säga jag vill dela det här med Lars Glimbert eller med någon annan. Ja. Och så kan man säga, de här jag lägger till här nu, ska de få redigera, ska de få skriva kommentarer eller ska de få visa det här dokumentet. Vill du kan du lägga till ett e-postmeddelande. Det skickas ett standardmeddelande vanligtvis när du delar med någon. Så det står, du har fått ett dokument, klicka här för att öppna det. Men du kan också anpassa det här och säga, hej här har jag gjort förslag till ett schema på torsdag eller sådär. Om du vill det. Okej. Jag tar och avbryter här och tar inte och sparar. Klar. Så, det är så kalkylblad funkar när du vill öppna dem, de som redan finns. Det går också, en grej som är skön att känna till. Om du hittar ett kalkylblad som verkar användbart och du vill återanvända, men det är inte ditt eget så du kan inte redigera i det. Så. Då kan du gå till arkiv och kopiera. Så får du en egen kopia av det här bladet som du själv äger och du kan ändra som du vill i. Det är det. Vi ses i nästa video. Då ska vi titta mer på hur man redigerar och skriver saker in i kalkylbladet. Vi ses där. Hej då!